Vi ska fortsätta. Vi har ju a där. Vi ska lösa ekvationen. Och ser ni att den här är en konstant. Det är många elever som blir väldigt störd av den här. När det är 10 upphöjt till negativ 3. Den skulle se ut så här. 10. 10 upphöjt till negativ 3 betyder 10 upphöjt till 3. Alltså i nämnaren. Multiplicera med x upphöjt till 2. Är lika med 0,05. Så om vi multiplicerar allt med 10 upphöjt till 3 eller 10 000. Nej, 1 000 menar jag. Så har vi 2x upphöjt till 2 är lika med. Det är 1, 2, 3, 50. Och sen vi dividerar med 2. Så får vi x upphöjt till 2 är lika med 25. Tar vi roten ur av båda så har vi x är lika med positiv och negativ 5. Så x sub 1 är lika med negativ 5 och x sub 2 är lika med 5. Eller tvärtom. Okej, nästa är ni ska multiplicera in. Så har vi x upphöjt till 2. Jag skriver g där. Subtraherar med 10x. Om vi subtraherar båda led med 11 där. 11 där. Så minus 11 är lika med 0. Och sen använder vi PQ-formel. P är negativ 10. Och Q är negativ 11. Så har vi P, eller X. Varför säger jag P? X är lika med negativ. Negativ 10 genom 2 plus minus roten ur. Negativ 10 genom 2 upphöjt till 2. Subtraherar med negativ 11. Så har vi 5 plus minus roten ur. 5 upphöjt till 2 är 25 plus 11. Där är 5 plus minus. Vi har ju 36 där, så blir det 6. Så har vi x sub 1 är lika med 5 plus 6. Där är det 11. X sub 2 är lika med 5 minus 6, så blir det negativ